Det är Kalabö igen som är tillbaka med nej, inte alls det, Ultimate Mario Bros 3. Och precis, ska se det här går. Jag tänkte att ni skulle börja fuska den här gången i alla fall. Så tur så vet jag i alla fall var de längst ner är en stjärna. Jag säger där uppe. Ja, ganska bra utgivning. Ja, han har tagit bort vägen till den där spelet där. Redligt. Okej. Ska vi se om det har lyckats bra. Ja, jag får säga att jag är rätt nöjd med utdelningen där. Wow, där var det en sån där. Inte elakt utsatt sån här antihopp-plattform där igen. Jag måste säga att de är ganska roliga, de där antihopp-plattformarna. Det var det jag tänkte jag skulle göra. Vi ska... men nej. Nej, det var ingen sån förresten. Där... men hallå, eller? Ska vi se om vi kan... Ska vi se, jag tänkte jag skulle försöka studsa på en sån där... mäng. Sån där, ja. Nej, det gick inte. Kom inte tillräckligt långt. Jag vill inte gå på den där Big Bertha där bara. Mera Koopas som... blooper. Jag kom på att jag refererade till blooper som bläcker, vet som man heter det till, men det är ju bläckfiskar som någon sa någon annan gång och startade det. Nej, jag orkar inte. Jo, det gör visst det. Vad fan är här borta igen? Så där. Nästan. Spara här så att jag inte behöver göra om den här delen igen. Ska vi se. Jag tror inte var någon boss där i alla fall. Men allvarligt. Nej, nu tröttnar jag på den här nivån. Tar jag den här träffen och kommer jag ut här. Hallå. Tack. Spara här. Kommer typ 100 fiender här i slutet. Oj, inte, fantastiskt. Slut med Red Bull som belöning. Inte sådär där. Snorigt utmanad i våren. Vi ska väl ta en svamp om det kanske börjar med. Spara. Du. Nippers. Fire nippers! Nej! Nej, jag får ta den där träffen där. Gugg! Gammal! Skämtar du med mig eller? Vi gör så här. Sparar vi där på vad det är. Det där får jag väl vara ganska nöjd med, va? Wow. Får jag säga till mig själv. Bra gjort, Filip. Ja. Gå! Det där var lite snorigt gjort utav min lilla skapare av hax. Hur i hela... Okej, jag antar att jag ska göra så där. Nej, inte så. Vi sparar här bort. Jag känner att jag kanske behöver. Ni vet ju vad som hände på Bombom förra gången. Nej. Så att jag känner på mig att det kanske kan bli någonting. Nej, det var riktigt nära. Att det kan bli något liknande på Bombom den här gången. Men aj. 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 Vad fan klarar jag inte det här nu för då? Så. Så. Vänta, vi utforskar framåt här. Fire nipper. Aj. Vi måste spara där borta. Aj. Jag tänker inte förlora min... Nej men, hallå! Ganska utmanande här hittills. Den träffen är det okej att ta. Ska vi se, här når han mig inte. Nej, då sparar jag här. En, två. Jag kommer inte ut därifrån, va? Hur fan ska jag komma ut här? Jag måste ta en träff, eller? Men... Varför kan inte det här gå då som jag vill?
kom igen. Nej. Skit. En. Två. Så. Bra. Fan. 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 Det här är ju sjukt. Hur ska man göra det här utan att ha en träff då? Ska jag ha fart eller? Men jag kommer upp för högt upp. För högt upp kommer jag. Förbaskat. Åh, vi tror oss bara på en annan state här då, ska vi se. Wow. Inte mera boos. Snorunge! Sådär. Oj, jag glömde nästan bort burar. Det var ju knasigt! Åh, shit, vilken tur! Nej! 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 Det här kan bli intressant, mina damer och herrar. Det är i alla fall bara en. Det kunde ha varit 7 bombom eller någonting här. Nej, men daska inte till mig med min arm, dumma bombom. Wow. Inte sådär för svårt, men varför sparar jag inte mellan det? Okej. Okay. Kom igen, bombom. Det är du och jag på de berömda notblocken. Boom, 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 boom. Yes, yes, jag måste den bort, jag måste bort, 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 bort. Aj. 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 Nej. Nej, jag vill inte. Nej, nej, ja. Jag trodde att jag hade förstört det för mig själv, men det hade jag inte. Boing, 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 boing. Belöning med Red Bull igen. Shit, har redan gått typ 7,5 minut. Spara, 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 spara. Och sen så gör vi sådär. Jag vill inte riskera. Ja, det här var ju kändes lite onödigt, men ja. Så får man väl lyssna på musikspel här, va? Såklart, såklart, såklart. Pam, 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 pam. Hammer Brothers och Fire Brothers, nämen dagens största förvåning. Aj. Kan jag spara in i banan nu? Den nivån som det säkert heter på riktigt. Nej, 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 nej. Sparar vi här istället. Den Fire Brothers där ska jag kunna smälla till där, ja. Precis. Jag vill, men nej, nu kommer jag inte in i den där. Där finns det väl en power-up, va? Finns det någon, Det gick bra. Nej, vad gör jag? Vad var det för idioti då? Vad gjorde jag där? Firebrotherna vill jag gärna ha bort så jag kan våga springa här. Hallå, vad gör du? Där ska jag inte ropa upp. Aj. Den här blir nog intressant. Men Firebrothers, det finns. Jag har sett mer Firebrothers på de första typ 3 världarna såg jag än vad jag sett på hela vanliga andra Mario Brothers 3. Synd att jag inte kan. Aj. Ska vi försöka smita under här? Ja, det gick bra. Nej, det gick inte alls det. Aj, det gick inte det heller. Det gick inte det heller. Han kommer bara hoppa ner i ansiktet på mig. Ja! Kommer en Fire Brother här eller? Det kommer 2 Fire Brother. De dödade varandra, idioter. Det var någonting annat som gick där. Det var nog inte en Fire Brother. Wee! Det räcker fint. Wee! Okej, det är lite förvånande. Jag vill gärna upp och se vad som är där uppe. Aj. Det är lite... Wow. Brum. Laser! Laser! Jaha, okej.
Nej! Jag vill se vad som finns på tid kvar. Ja, jag har lite tid kvar. Okej, okay, finns det lite... Där kom en sån där rinnandes. Okej, okay, det finns mer grejer uppe. Jag tänker inte... Nej! Nej, nej, nej! Åh. Jag vill nästan se vad som finns där uppe. Hur mycket tid har jag kvar? Ja, lite tid kvar i alla fall. Där ja. Nej. Det får bli en cliffhanger. Det får vi se nästa avsnitt av Ultimate Super Mario Brothers 3. Tack för att ni tittade. Det här var Kalabba.